Man måste vara väldigt, väldigt sträng mot sig själv. För det är oerhört svårt att leta plats. Och man måste försöka tänka ut vad man vill att platsen ska innehålla och vad den ska berätta om människorna i filmen. Att den måste förhöja och förstärka människornas situation, scenens innehåll. Vårt, som jag förstår, största problem det är ju liksom att sätta det här i naturen. Och få, så att det inte ser nybyggt ut. Ja, jag tänker till. Och vi har funderat på stenar här liksom runt om sådär. Och sen får man väl helt enkelt ta såna här tuvor bort ifrån och flytta fram till huset sådär vid trapporna här så att liksom det växer lite långt gräs där, för det kommer att bli förstört när vi jobbar där. Exteriören av huset, det ser jag som hjärtat i den här filmen. Jag tycker om att ha en utgångspunkt. Det som är då, det som man ser som det viktigaste i filmen. Och det var ju exteriören av det här huset i det här fallet, just den här filmen. Och sen får man ju ställa de andra miljöerna då, interiören av huset och Marias hus till exempel, i förhållande till det här huset. Så att man har en punkt och sen får man arbeta utifrån den. Där. Så var det en gång till. En gång till från början. Från Filippa. När mamma När vi hittade den här platsen då, eller fick den här platsen, så gällde det ju att förvandla den här miljön här ute till en plats där människor har bott och levt i många år. Där människorna har satt sina spår. Och vi var ju tvungna att bygga ett hus på ett par månader som skulle se ut som det hade stått här i 100 år. Med väg, staket, vebo, vatten, stolpar ut i vatten, båtliv, fiske, alltihopa. Att de levde ett liv här. Där man skapar sitt eget rum ute i naturen. Но тогда нужно видеть этот угол этого. Men då måste vi se hörnet. Под углом видеть вот этот кадр. А мне не хочется. Мне хочется по 90 градусов. Jag vill ha så 90 graders. Потому что вот если бы это было вот так, мы бы сделали так и поехали. Понимаешь? Вот это красиво было бы, а? Det vore snyggt om det var så.
И что? Как мы поступим? Så vad ska vi göra? Это не я, для Марты. För Marta. Ja, just det. Ну, значит, сколько нам нужно иметь вот здесь для отхода? Så hur många meter måste vi ha liksom? Ну ладно, значит, Han utarbetade ett system hur han skulle ha människor i förhållande till dörröppningar. Hur stora dörröppningarna skulle vara i förhållande till människan. Och att under människan då skulle det vara... Där är din. En bit golv och sen så skulle väggen vara bakom människan. Och så skulle det finnas en bit av taket. Och det här var... Вчера как было? Igår, jag kommer inte ihåg. Att det skulle finnas en möjlighet. Då hade vi... Было так, кажется, да? Было так. Räkna ut om man har olika brännvidder och man har en ritning. Och så kan man se den horisontella och den vertikala linjen. Om man då sätter... Då hade vi arbetsrummen på den här sidan. Ja, det blir helt enkelt vinklar, två stycken, en vertikal och en horisontell. Och då ritar man upp det på en plast så kan man på sin ritning se med utgångspunkt då från kameran i ett speciellt ställe. Och så kan man se У нас здесь есть возможность отойти, значит... Bilden beskärs genom de här vinklarna, de här plastvinklarna. Ja, det blir ganska enkelt. Det är liksom ett slätt brädgolv som är blankt. Och här ute i den här biten som vi kallar för hall så ska det vara pälsband på väggarna. Och här är det är fortfarande oklart hur det kommer att bli. Men en ljus yta och med mörka snickerier. Så jag rekommenderar verkligen det här med att bygga modeller. Och här är trappan upp till men när man har byggt de där modellerna, då har man arbetat sig in i den här människan som det handlar om. Och man leker med den här människan hela tiden. Hur den har det, vad den gör och vad den säger och vad den tycker om. Man går in i den människans värld. Och det tror jag är viktigt för resultatet. Först skissar jag på en planritning. Och utifrån den så mäter jag upp då väggarna och var man placerar fönster till exempel. Och storleken hur det blir. Och sen bygger jag utifrån det modell. Jag bygger alltid 1:25. Och jag gör färgsättning i dem. Och sen används modellerna tillsammans med ritningar för snickarna och för målarna. Och om jag då har haft någon som har hjälpt mig att bygga modell, så vet den människan då. För det kan vara ofta den person som sen syr gardinerna, kollar tyger, klär om möbler och sånt. Då har man i sig stämningen för hur det ska se ut i de olika scenerna. Och då behöver man inte prata så mycket med varandra på slutet, för det har man då gått igenom tidigare.
är så svart. Ты смотри, как странно. Смотри, не кажется, что они очень большое расстояние. verkar inte att det är så stor avstånd mellan. Абсолютно. Förlåt? Det verkar inte att det är för stor avstånd mellan. Det är bredare än på Gotland. Ja, nej. Диван гораздо красивее. Ja, jättefin. Ja. Du har hämtat en glas. Видишь, как красиво? Да. Ja. Jo. Из другого фильма. А это... En hög. En vit stor häst. Большую белую лошадь. Да. Vit, Красиво. fet, stor. En ardenner eller något? När man jobbar i ateljé då finns det 2 saker som är jätteviktiga som jag tycker. Stopp! Det är att man ska bygga på ett sånt sätt att man får ut skådespelarna och scenerierna mitt i rummet. Och att man gör sådana byggen att man ger fotografen en bra möjlighet att sätta ett fint ljus. Ja, man ska göra, när man gör byggen, lite sådär att det är svårmöblerade rum. På det sättet att man ska inte göra för långa väggbitar utan att, så att man tvingar sig själv att ställa bord, soffgrupper och alltså spelplatser, de viktiga spelplatserna, att de åker ut mitt på golvet så att kameran kan röra sig runt, skådespelarna kan röra sig runt och att när man läser manus att man tänker på scenerier då som är och tänker att om man enkelt då, de sitter vid ett bord och pratar och någon har någon kontakt längre bort, de ska hämta någonting, det finns någonting där eller någon står där och lyssnar. Så ska man, jag gör på det sättet att jag tänker i stillbilder som om jag skulle ta en stillbild på det. Då den här gruppen i mitten och så sen kanske en öppning då och avståndet med människan där borta. Och att allting ska synas i samma bild utan att man klipper emellan. Och det ger, tror jag, regissören då många scenerimöjligheter både för kameran och för skådespelarscenerier. Men sen om man då enkelt ser att man har ett rum som har 4 väggar. Och då varje vägg får vara som att man ser det som som en tavla, som en bild så att säga. Så man bygger varje vägg med det som är dörr och så kanske så är det en vägg en bit och sen är det någon klack in och så fortsätter det. Så att det blir liv i varje bit i rummet. Där platta, ja. Jag syns i alla fall. Jag måste slå in för att ha en armeringsjärn och börja snacka. Vi har sån här vinkeljärn som vi hade på, som vi satte fast
De där slagen med på huset. De kan man nog ta. Vi ska ta bort gräset i det här för att här ska himlen speglas in sen. När vi har modellen där. Och då måste gräset bort. Så att det blir som en himmel. Och så måste det vara alldeles utan bubblor och alldeles stilla vattnet. Så att himlen då kommer in här. Det är en prydnad ju. Ja, det är det. Ja. Men den blev bra i färg där tycker jag. Titta, den blev faktiskt det. Åh, vad härligt. Ska vi ställa det upp? Det gör vi. Den ska spela en roll i filmen. Därför att det är ett modellandskap där som den här lilla pojken ger sin pappa födelsedagspresent. Han fyller nämligen år detta dygn som den här filmen utspelar sig på. Jag tror det handlar om här någonstans. Ja, precis. Och det mörka är för mörkt och det ljusa är för ljust. Och så saknas den där kanten, men den kan man faktiskt måla dit. Bello. Tipper. Tipper. Pronti? Tystnad. När vi letade plats till den här filmen, då sökte vi ett öppet landskap. Ett tidlöst landskap som skulle kunna ligga var som helst i världen. Och det skulle kunna vara både före och efter en katastrof. Och den här platsen, först fick vi den här platsen och sen ritade jag huset som skulle ligga i den här dungen. Och huset skulle vara ett hus som har stått där i många, många år. Och det skulle vara ett skört hus. Ett trähus som låg i dungen under träden. Men när man kom in i huset så skulle det vara ett skydd för människorna där inne. Det skulle vara ett harmoniskt hus. Det var på något vis självklart att det skulle vara ett trähus här i dungen och inte ett stenhus. Ett stenhus skulle symbolisera en mycket stabilare tillvaro för människorna som bodde här. Det var ju trots allt en ganska skör familj och ett skört tillstånd. What are you laughing at? Spelar ingen roll. Jag är väl trött på alltihop. Men har de över på det världens? Alexander. Jag gjorde huset med väldigt stora takutsprång. Jag ville ha det. Och så att vi hade såna här vajrar som masten på en segelbåt är ju fäst med vajrar och en slags vantskruv så där som man kunde fästa ihop. Så varje kväll fick vi spänna de här vantskruvarna kors och tvärs både inom huset och utanför huset för att det skulle vara förankrat i marken så att det inte skulle blåsa bort. Kan man bara... Vad heter det? Få skådespelarna att inte ha vind på sig. Det ser ganska vackert att ha det där i bakgrunden.
Och det var ju också därför vi hamnade bakom huset i den här dungen med alla våra middagsbilder så där när de sitter och pratar utomhus. Men jag tycker det var bra därför att där på baksidan hade vi ju hela dungen och den ger ju ett väldigt djup med de här svarta stammarna och de vita människorna mot det mörka huset. De här trästammarna gjorde vi ännu mörkare genom att spruta vatten på dem. Och det blev ju en väldigt fina kontraster mellan de svarta trädstammarna i det här ljuset och det mörka huset, de vita snickerierna, de vitklädda eller ljusa människorna och den vita duken. Det var ju då kontraster som är nästan, inte riktigt svartvita, men nästan. Hela tiden förutom just när man filmar då. Problemet är närmast just när man filmar. Då är det någon som går där uppe. Ja. Och då ja, det är inget svårt. Eller? Ja, kommer. Man måste drömma om Stig. Ja, Vi börjar med Значит, делаем так, Свет. Теперь подойти к столу Och sen komma till bordet и двигай его туда. och flytta det åt det hållet. Только в таком же положении. Я. Стоп. Окей. Tystnad, repetition. Action. Från början när vi började prata om det här så var det helt naturligt för mig att lägga spelplatsen med verandan där de skulle, vi hade från början en veranda som de skulle sitta på för det mesta och att det skulle ligga ut mot havet därför att man tror ju liksom att sitta och stirra på havet är det mest, det är skönt för människan att göra men på film så är ju inte det horisonten intressant i det oändliga utan då är det ju som Sven sa, det är mycket mer spännande att vända huset ut mot den här fantastiska steppen och allt det här. Det är ju mycket, mycket mer spännande än att titta på en horisont och det ger ju så många olika ljusmöjligheter. Det här föreställer hans arbetsrum. Det är det som vetter mot den där balkongen där.
Sen har man, här kommer trappan upp. Där, i den här hallen, och så är det en lång korridor. Och så är det pojkens rum som ligger här. För att han ska kunna stå där i trappan och titta på pojken här. Так, ну покажи, как... Смотри вот сюда. Och det här är en kastvägg till Marta som vi ska göra då. Ta bort det här väggen och så gör man det på samma golv. Det är bara en bild. Så det är stora byggen på så vis. Men det är ju inte så... Det är stora ytor allting. Det är förstorat. Ja, generellt så tycker jag att man ska göra det större än vad man tänker från början. För kameran och teamet tar en väldig plats. Men om man inte har så komplicerade byggen, bara ett enda litet rum sådär, eller med någon utgång, då kan man ju också hoppa över en vägg och ha det som huvudvinkeln. Vilket man då kan komma överens med regissören innan. Men då ska det ju vara en regissör som är erfaren, så man inte hamnar i det att de absolut vill filma mot den fjärde väggen som saknas. Jag tycker att Andrei har lärt mig att man kan vara oerhört djärv. Man kan göra nästan precis vad som helst med förändringar. Om man tittar på hur interiören ser ut i Offret, hur de rummen ser ut och i förhållande till husets exteriör, så är det inte många människor som har kommit till mig och sagt att detta är helt orimligt. Den där interiören får inte plats i den exteriören. Det ska man komma ihåg, tycker jag. Att man kan vara jättetuff för sina egna syften. Vi gjorde till exempel i studion, så har vi ju större fönster och högre dörrar än vad vi har på exteriörbygget. Och de sitter inte alls på samma avstånd. Det finns inte samma avstånd mellan fönsterna i förhållande till interiört och i förhållande till exteriören, utan det är helt annorlunda. Och det tycker jag nu ska man komma ihåg att man kan vara väldigt fri. Det sitter fönster på kortsidan, sen är det ett oerhört långt rum. Och så sen längst bort i det här rummet står den här soffan med ett fönster till höger om den med släpljus över soffan. Och däremellan är det fullständigt dött. Och det är inget bra. Och det var jättesvårt när de skulle sätta ljus i det. Därför att ljuskällorna möter inte varann. Och det är livsfarligt alltså. Det måste bli ett spel mellan det här. Överhuvudtaget så är det ju, upplever jag, viktigt med möten mellan material, människor, saker, ljus och mörker som bygger bilderna. Och det är misslyckat som jag ser det i arbetsrummet. Och det är ju en prestation att man får till de den ljusatmosfären som finns i det rummet, för det kan inte ha varit lätt. De långa väggarna blev för långa och det är inte harmoniskt där. Och sen blev det så tokigt möblerat, tycker jag. Mamma? Hans studio eller arbetsrum skulle ju vara ett rum där han levde och skapade och som innehöll ett helt liv, och jag tycker inte att det gör det. Jag tycker det är misslyckat. Vardagsrummet i Offret är minst lika stort, det är större, men där finns det uppdelat med pelare, dörrar, fönster, man byter material på väggarna. Och
det finns en trappa som gör att allt blir levande. En fantastisk karta. Ja, det gläder mig att du tycker det. Vi gjorde ju prov på vad vi skulle ha för material på väggarna. Och jag tyckte det var jobbigt att vi skulle ha stenväggar i ett trähus. För mig var det att gå över gränsen. Men jag tycker nu att han hade helt rätt och att jag var förstockad. Fast jag tycker sen att de här väggarna, och speciellt då i vardagsrummet som vi gjorde mörkgröna, de tycker jag är väldigt, väldigt fina. Men om man tittar på interiören i vardagsrummet så ser man att det är mörka väggar, det är ljusa tallrikar med något mörkt på. Det står hela tiden svartvitt, allting. Och i korridoren där uppe på övervåningen också, den tycker jag är lyckad. Där är det mörkgröna väggar med vita foder och socklar och sen gröna dörrar. Så där är också det här svartvitt. Om fodret är vitt så är dörren mörk och tvärtom. Och sen är det blanka golv. Ja, om man då pratar om byggen och färger så är det ju inte bara nyanser som står mot varandra, utan det är också möten mellan olika material och det är möten mellan det som är blankt och matt. Och det är ju sånt som ger stor effekt. Jag menar mellan spets och en rå ladugårdsyta. Det ger en väldigt speciell... Det är de här mötena som skapar atmosfären och i filmen, och mötena mellan färgerna, strukturerna, huden, människans karaktär, kläderna och med smink och hår. Tystnad, tagning. Tystnad då. Pronto? Kamera. Går! Kameran går. Così. E la luce a destra e a sinistra. Aha, vet de Hai det? capito come? Sì. Ma- Den ska skäras. Ma bisogna tagliare così e così. Qua. Aspetta. Räcker det? Sven. Ja, Per. Sven. Ja, Qua? ja det är bra. Sì. Per dopo vedere Sì, sì. questo. O no, o qua. Varför står vi här igen?
Man måste ha en grundidé. Och det kan vara en bild, det kan vara en färg, det kan vara en stämning, det kan vara en text, en mening som är ens urbild, ens urmening som man bär med sig och som är lösenordet för varje miljö i filmen. Det är någon slags resonanslåda man har. Och när man har den, då känner man sig väldigt trygg. Därför att då vet man så lätt. Då har man så lätt att bedöma om andras förslag förstärker eller försämrar den här grundidén. Kom Gudrun, här är gott om plats. Det går inte att trycka på. Vad säger du? Kom Gudrun, här är gott om plats. А ты помнишь, как ты лежал-то? Kommer du ihåg hur du låg där? Det här var Gudruns arm. Jag ska ligga på hennes arm. Я же тоже на ее руке лежала. Да, ну Därför att de vill ha mera jämvikt. Vi ska ner bort. Så. Ingen som håller inne. Ja, det är nog bra. Men det gör ingenting att fötterna kommer utanför bredan då? Nej, bredan kommer gå av i dina knän ungefär. Janne! Перестаньте двигаться. Sluta röra på er. Hasse! Так. Давайте еще разочек, еще один раз. En gång till. Allt är så bra. Stackars ni. Sån. Det är ingenting att vara rädd för. Var inte rädd. Vart ikke rädd. Var ikke åtast. Här händer det ingenting. Gråt inte. Allt ska bli så bra. Älska mig. Ja. Min stackare, vad har du gjort med dig? Eller står solen där klockan 1 då? Med vår... Då är den här 12 alltså. Då är 12 bra. Ja, vi måste filma innan solen liksom lyser på det här huset. Före 12. Конечно. У него так была, чтобы голова. Jag vill att liksom huvudet är så här. Куда он денет ноги Åt свои? kroppen åt sidan, ja. Vad ska han göra med kroppen? Если там Ja, men vi рез- måste ju bygga praktikabeln bredare än vad kameran är. Vi måste ju ha den 3-4 meter bred. Чтобы можно было так двигаться. Att man kan åka också lite Ja. grann. Ja. Det måste vi ju göra. Хорошо. Okej. Men hur? То есть мы независимо от ширины Så vi beror inte på bredden alltså. тележки. Vi är oberoende av den där ställningen eller? Ja, vi måste ju bygga den så bred så att pojken kan ligga åt sidan, att kameran kan åka och att vi kan stå där uppe. Поставить две тележки, вот здесь рельсы, и вот здесь. Här har vi Но räls. для того, чтобы снять его голову именно так, а Men не för так, att jag vill se huvudet så här och inte så то нам här. нужно куда-то деть его. Då måste vi stoppa Dela. någonstans hans kropp. Вот об этом я толкую. Det var ju всё. så. Är det för mycket jobb att sätta upp det där i ateljégången? Så att vi har... Bilden börjar uppifrån. Att man ser liksom en backe som kommer ner och så kommer människor springande där. Och så följer kameran med de här människorna ner tills kameran är alldeles vertikalt neråt. Och då är problemet om man har kameran
rakt ner så här så får man ju med själva ställningen. Och då satte vi en spegel där som ska vara... Först ska det vara spegel, sen ska det vara trasig spegel och sen blir det glas. Så att vi får ju den här övergången då som är en glaskant. Sen blir spegel. När man tiltar ner alltså. Sen ska kameran åka bakåt och pojken ligga där. Fy fasen. Åh, fy fasen. Du måste nog sitta. Ему неудобно будет сидеть. Он не достанет никогда в жизни. Men hur, vad kan du... Här går det att bygga i alla fall en liten bit. Ja, jag tänkte bygga ut en platta här. Det är bara det att jag inte har hunnit det än. Nej. Им надо еще метр. Тебе, Sven, еще метр нужен. En meter där. Ja, precis. Så att vi klarar det för objektivet. Будет вот так. Den ska ligga så här. Оно будет вот так. Så. Ska du spegla in himmel i den då? Eller? Значит, вы будете отражать небо, да? Мы будем кусок улицы. Ja, en bit av gatan. Du ser klockan 9.30 så är det sådär. Ja. Och så går den längre in där. Ja. 10. Men 10.30. höjden... Det där är fortfarande trottoar här. Det här. Ja, just det. Det här är väl... Alltså det är fortfarande trottoar. Här går Ja, där är trottoarkanten. det. Ja, just det. Men jag tror ju att när man kommer upp 4-5 meter så tror jag att vi kommer skära här. Daniel, ja, går det inte att sätta den så här? Går det att sätta den så här? Ja, men det är sämre. Ja. Ska den sluta i centrum eller ska den vara... Закончилась в центре, да, как бы? Нет, чтобы ее середина была в центре. Att bilens mitten ska liksom Vara i vara i centrum. centrum. Да, вот смотри, значит, здесь будет нос, Näsan а ska vara здесь här хвост, вот так. och svansen ska vara där. Она как бы пересекает Ja, линию det är вот эту liksom центральную. korsar den där linjen. А капита? Так что здесь нам не нужно, нам нужно там видеть людей. Där ska А vi вот se здесь? människorna, men här är det... Ska vi lägga den så här? Давай, пожалуйста. Я скину рядом. Ja, det är snyggt bra. Jag åker och köper det där. Ja, Туда, по диагонали будет. diagonal. А это вы имеете для машины, да, как бы? Ett, två och... tre! Lägg dig så du ligger bekvämt. Ska du vända på? Sådär. Är det bättre så? Nej. Är det bättre så? Я хочу, чтобы тебе было удобно. Посчитай людей. Считай. Не надо пальцем туда. Ja. Alltså underkant är där lite där. Den är inte med. Överkant är första fönstret på gula. Först så ska vi kasta papper och då måste vi stå. Ja, just det. Men det är bra. Men sen får de dra sig Ja, just det. Du ser när jag börjar panorera ner här. Subito, perché questo problema di folla? Problema... Du, då har du med precis de här trasorna och de fönsterna här som är öppna, va? Ja. De här hit på det här huset på högra sidan ser du inte de hittersta fönsterna. Högst upp. Nej. Nej, just det. Men de ser jag bara i spegeln sen. Ja. Nej. Så. Nej. Vad är det?
Först så har vi skorstenen som en attrapp bara på utsidan av huset. För det ska tas vissa bilder inifrån och då skulle den skymma kameravinkeln. Det är så här händelseförloppet är att vi har kameran på vår huvudvinkel här borta så att man ser huset så här. Och man ser hur Erland kommer ut på verandan och tänder eld på grejerna som är där. Men att han innan har liksom sprungit ut genom den dörren, ner för trappan, in där. Han har lurat iväg familjen och så springer han runt här och ordnar. Han ska flytta någon bil och han letar nycklar och grejer. Och det ser vi alltihopa utifrån. Och då så när han tänder eld och där på verandan så, ja, då har vi kameran där långt där borta. Och allt detta är då i samma bild. Och sen så drar han sig från huset när det blir för hett. Och då har vi kameran mot honom då. Sitter han där i någon sån här japansk... Han sitter i en sån här japansk kimono som andas. Och lider och ser huset brinna ner då. Och sen så vänder vi tillbaka kameran och då ska huset vara nedbrunnet och släckt. Så det ska stå en ruin där helt enkelt. Det är till det vi ska bygga den här skorstenen som då står kvar. Spiraltrappan står kvar. En del av den här huskroppen här och resten ligger helt i ruiner och det ska pyra och ryka från det.